Årets kock börjar med att vi har några tävlande som skickar in sina bidrag. Och därefter så har vi ett jurymöte för att se vilka som går vidare. Jag tror det bästa med att sitta med i juryn är att få se vad Kocksverige har att erbjuda. Vad som bubblar ute i grytorna runt om i landet. Det svåraste är att välja bland allt det här. Det man kan utröna av både recept och bild, så tycker jag vi har fått ihop ett väldigt starkt startfält inför semifinalen eller uttagningen. Sen återstår ju smaken och genomförandet på plats. Och där brukar det alltid tyvärr vara några som felar. Och en del som felar ganska ordentligt. Jag tycker det känns superbra att stå här idag. Riktigt häftigt. Det är ändå SM i professionell matlagning. Riktigt taggad. Att få vara med i årets kock, för det första så utvecklar det nog mig som både kock. Sen såklart om man vinner årets kock eller går vidare så öppnar det nya dörrar. Årets kock, SM i professionell matlagning, handlar om att driva svensk gastronomi vidare. Och liksom få ta del av det arvet på något sätt. Det är roligt, är det? Nu ska det lagas mat. Jag gillar den här tävlingsköksgrejen. Jag inspireras mycket i min matlagning av matens historia och den anrika maten. Tycker om att titta i gamla kokböcker och göra kanske nya moderna tappningar, men det ska ändå alltid finnas en känsla av ett gammalt arv i det. Förra året kom jag tvåa. Jag har ingen jätterevanschlust så egentligen. Det ska bli kul att göra den här grejen igen och jag ska kämpa stenhårt för att vinna det, så jag är klar med det. Så. Ja, men idag är det ju egentligen det stora elddopet för alla de här som har skickat in. Många har ju drömt om tävlingen under ett helt år och idag gäller det. Är du inte klar på utsatt tid kommer tävlingen köras bäras iväg. Idag ska de tävlande laga upp sina bidrag för oss i juryn. Och det är första gången vi får smaka rätterna. Och idag är det överleverans som förväntas. Om du mot all förmodan inte är klar då kommer vi ta tallrikarna oavsett hur du har. Det viktigaste är att de blir inte nervösa och de gör och visar sin grej. Det är klart man förväntar sig någonting, men det här ska ju ändå vara årets kock. Det här är liksom crème de la crème i Sverige. Min förväntan idag är att leverera rätten så som den var på bilden och i mitt recept. Den största utmaningen för mig tror jag är att behålla lugnet och göra som ut på träningen. Jag tror att jag är ganska praktiskt lagd. Jag är ingen teoretiker och jag gillar att vara kreativ och jobba med händerna. Jag vet egentligen inte riktigt vad som händer med mig när jag lagar mat, men kanske egentligen mer vad som händer med mig när jag inte lagar mat. Jag blir rastlös och känner mig otillfredsställd. Jag har varit i semifinal i årets kock förut. Jag tror inte att jag riktigt visste vad jag hade att förvänta mig, så det gick inte så bra. Man lär sig ju mycket varje gång man är med, så att den här gången kände jag att jag hade bättre förutsättningar också. Kraven jag ställer är hög hantverkskänsla, yrkesskicklighet, smaksäkerhet, viss mått av estetik, en balanserad helhetsrätt. Nu är allting gott. Det som jag är rädd för kan inträffa, det skulle vara att någon kanske har tagit i lite för mycket med smakerna. Lite för salt, lite för sött, lite för syrligt och så vidare. Om en köttbit är kall kontra en köttbit som är varm och nygrillad, så är det en stor skillnad i hur den upplevs i munnen. Det är sånt som avgör, det är så otroligt viktigt. Nej, men allt handlar egentligen om tajmingen. Att man levererar exakt där och då, det steks perfekt och man lägger det inte för tidigt eller inte för sent. Min matfilosofi är ju egentligen att det bara ska vara enkelt, elegant och gott liksom. Sen så vad det är, det spelar ju liksom inte så stor roll, för att jag tror att man kan laga goda saker av allting liksom. För mig är det jätteviktigt att man har kul och garvar när man står i köket. Jag tror att det märks om man är en glad eller en sur kock när man får ut tallriken. Jag var ju med i finalen 2018 i år, årets kock 2020, så det är jag som kommer stå högst upp på podiet. Jag tror den perfekta rätten är himla olika för oss i juryn, och det är därför vi är så många i juryn också, för att vi ska hitta tillsammans den perfekta rätten. I år tävlade jag med blodduva, med en bakad endiv som är bräserad i äppelmust och citronjuice. Det är en sås på färsk vitlök och en lätt karamelliserad äppelkräm. Jag gör en tappning av en, eller börjar med en crème linon egentligen, en klassisk grönärtssoppa. Och sen så har jag gjort en fin färs, en pigris mousseline till detta. Man fyller med råa räkor och toppar den med oseta kaviar.
Den perfekta rätten ska finnas en bra balans mellan teknik, bra smaker. Man ska komma ihåg rätten. Så, kan du komma med dillen där sen då? Jag har gjort ett långkok på en gotländsk griskind som jag ser till att den får riktigt mycket krydde. Och sen så har jag gjort en buljongkokt morot. Så jag gröpt ur den och fyllt den med en morot-ingefärskräm. Min maträtt, det är en gös. Man kan tänka lite försommargrill med vårsmaker från både hav och land. När man ska skapa den perfekta rätten så är det vissa element som man måste ha med. Bra råvaror är ord när man ska skapa den perfekta rätten. Jag brukar utgå från ett fåtal råvaror. Få dem att verkligen framträda och vara stjärnan i rätten. Man ska använda grönsaker i säsong när de är som bäst. Och sen så jobba med dem på ett par olika sätt så man verkligen maximerar smaken av råvaran. 2-3 texturer behövs för att få en komplett rätt, en komplett munkänsla. Krämigt, krispigt och tuggigt. Smaken är alltid viktigast. Man vill då gärna ha med både sälta, syra, sötma, gärna i kombination med lite fett. Smaka gärna massa gånger på maten så att grundsmakerna sitter och allt harmonerar. För att lyfta en rätt till perfektion så krävs ju också det där lilla extra, ett överraskningsmoment som väcker intresse. Man kan använda en smaksättning som är lite annorlunda eller hantera råvaran på ett annorlunda sätt. Inga rätt är ju perfekt eller blir perfekt första gången, utan man måste träna, finslipa och fullända. Min perfekta rätt är torskrygg, eldad, serveras med broccoli och dragon, komprimerade gröna tomater, krispig potatis och en sås med kolgrillat smör. 5 minuter kvar. Ja, tack. Största utmaningen idag är ju tiden, att de tar tallriken. Som alltid så tror man att man är snabbare än vad man är och sen går klockan väldigt snabbt och det blir ett stressmoment. Se till att det stormkokar där vattnet. Man hör 5 minuter, då tänker man, ja, hur mycket tid som helst. På jobbet så är man lite lugnare, man har lite mer koll. Här är det ändå folk som står och tittar på en. Man känner lite mer press. Jag är ganska lugn. Börjar man stressa i sitt arbete så blir det oftast fel. Var stresstålig liksom, det krävs i det här yrket. Mitt driv framåt, det är ju mina kollegor först och främst. Man vill ju jobba sig uppåt. Man strävar ju hela tiden framåt. Jag är ju en tävlingsmänniska så att tävla ligger liksom lite i blodet. 1 minut kvar. Sista minuten när du ska leverera rätten, då är det som stressigast. Ja, skumma såsen. Då gäller det att allting är på. Man ska ha tänkt till att man inte har missat någonting och allting ska vara varmt. Och lock på. 20 sekunder kvar. Man får inte gå över tiden. 5 sekunder kvar. Nej, kör på som helst. Jag var så jävla nervös och skakade. Vad ska jag göra härnäst? Vilka moment är kvar? Man går igenom checklistan i huvudet. Vad har jag bockat av? Fan, var inte beredd på de här skakningarna alltså. På riktigt alltså. Så helt plötsligt så tittar man på klockan så bara oj, nu måste jag klippa örterna, nu måste jag göra det. Och så helt plötsligt så kanske man strular till. Och där är din tid då? Får du lämna där? Så. Det blir ju alltid jäktigt de här sista 3 minuterna och det blir det för alla. Så har man missat protein eller sås eller så liksom, då är det ju kört skulle jag säga. Det gick väl så där tycker jag egentligen. Det blev lite tajt med tiden. Missade 2 grejer, såsen och hjärtat som skulle vara på tallriken. Man tror att 1 minut är ganska långt. Det känns typ som 10 sekunder. När man hör den sista minuten, då ska man i stort sett känna att nu kan tallrikarna gå ut. Och det kände jag ju inte idag kanske. Bakom varje tavlande, det är så mycket jobb. De lägger så många timmar och planerar sin rätt. Så det är väldigt viktigt att vi jurymedlemmar är väldigt noga. Ja, men den stora reaktionen som man får när man provsmakar rätt är att man känner ganska snabbt, nästan i tusendelen av en sekund, den första tuggan du tar så känner du åt vilket håll det bär.
Nej, alltså jag är väldigt så här direkt. För mig så är det liksom, är det gott så är det gott. Är det inte gott så är det inte gott. Så det är väldigt enkelt. De bättre rätterna har oftast de här tydliga grejerna. Man har en huvudråvara som man har lagat väldigt bra. Smaksatt den väldigt bra och intressant. Kanske har en bra textur på den. Man har en god sås och ett gott tillbehör liksom, som knyter ihop ett hjärta i själva rätten. Och där finns det ett par, tre, fyra stycken som ligger på ungefär samma i min mening. Och sen så kommer ett ganska stort spann därefter liksom. Till dag 2. Under kvalets första dag så gick 16 vidare till dag 2. Dag 2, då kommer ju faktiskt allting sättas på sin spets ytterligare. För då kommer faktiskt folk få laga sånt som du inte har tränat på. Man ser då vilka som kan laga mat och inte. Så det blir skitspännande. Dag 2 är alltid mer intressant. Nu är det dag 2 och man ska få tävla 3 olika saker. Det kommer bli råvarukorg. Det har oftast gått bra för de som verkligen har vågat att laga mat och kört på 100%. Det kommer bli metodhandlag. Uppgiften är att plocka ut 6 detaljer och råvarukunskap. Sista platsen då till final, årets kock 2020 är då...